Vasaloppet som ju äger rum traditionsenligt tredje söndagen i mars, va? Just det. Har du åkt med Vasa någon gång? Nej. Har du gjort det? Det har jag inte. Men det är aldrig för sent. Det är i alla fall hög tid nu att presentera årets krans, eller nästa års blir det, kranskulla och kransmas. Hjärtligt välkomna titeln. Sara Wadman och Joakim Kullberg. Tack så mycket. Tack så mycket. Bravo. Och det här handlar ju inte bara om att slänga kransen runt vinnaren i Vasaloppet, utan det är ett hedersuppdrag som räcker hela året, eller? Berätta, vad innebär det? Ja, precis. Förutom att bekransa segrarna då, så är det väl att vara ambassadör för Vasaloppet i både vinterveckan och i loppen där, och också sommarveckan med löpning och cykel. Är ditt förkläde i skinn? Jajamensan. Väldigt snyggt. Ja, det... ja, vad är det för dräkter då? Kan du berätta? Det får nästan du är bättre på dräkten än vad jag. Ja, det här är ju moradräkter båda två då. Mm. Så det här är kulldräkten och masdräkten. Och sen har vi på vintern har vi ytterkläder som är rock för Jocke då, och en skinnjacka för mig. Men det här är för ogifta? Ditt, ja, det här bandet är det som jag har på mig nu. Ja, man får lägga till lite grejer sen när man går in i det gifta bandet. Ja, det måste ju synas. Vad har ni för idrottsbakgrund? Det gäller ju att springa i fatton där som är på väg mot målsnöret. Ja, precis. Jag är fotbollsspelare, så på fotbollsplanen hittar ni mig. Så springa kan jag, så det skulle kunna gå bra. Jag hoppas det i alla fall. Var spelar du någonstans då? IFK Mora, FK. Ja. Vilken position? Mittback. Har du knäckt något ben på sist? Nej, faktiskt inte. Det har jag lyckats hålla mig ifrån. Jag är längdskidåkare och jag springer också orientering. Så. Men då har du åkt Vasaloppet också själv? Jag har inte åkt riktiga Vasaloppet, men jag har åkt Tjejvasan och några andra lopp. Ja, är det roligt? Vad ger tävlingen som är mer än bara själva skidåkningen? Ja, men det är så himla folkfest verkligen. Och det är så många och alla har så roligt och... Mm. Många motionärer också, det är kul att se. Det är väldigt kul när det är tajt. När två åkare är... Och då kan ju inte ni lägga er i det. Precis. Så för er är ju det en mardröm. Lite så är det. Drömscenariet är väl att man kommer in ensam majestätisk scen och får slänga på kransen i slutändan. Mm. Men blir det en spurt så... Du är den enda som vill ha det så. Ja. Alla tv-tittare vill säkert ha en spurt, lika publiken också. Så. Ja, det har ju hänt några gånger att Kullan till exempel inte har hunnit fram riktigt. Kommer hamnat lite på efterkälken, eller hur? Ja, precis. De senaste åren har varit mycket spurter, så att då får man väl kanske hänga en eftermål. Då, men hoppas jag också på att få springa efter på upploppet. Ja, hur tävlingsinriktad? Alltså, för det har ju... Med tanke, det är ju ändå, det kanske blir någon tiondel sekund som man hejdar så man får en krans på sig innan man har kommit i mål. Är det någon som har blivit sur på det där? Det var för många, många år sedan så har jag för mig att det var någon som inte riktigt var med på och förstod att man fick en krans. Så då var det någon som var lite förbannad. Men kom inte härifrån. Precis, stör mig inte. Men nu för tiden så vet alla om det. Mm. Tränar man på själva öglemomentet? Ja, kan man säkert göra. Men jag tror att det är faktiskt, jag tror vi sparar. Ja, man får ta den där lite som det kommer. Jag tror det är nog svårt att träna, det skulle jag tro. Det blir de här dräkterna, får ni behålla dem eller går de? Just de här dräkterna är Vasaloppets egna. Så Vasaloppet äger dem. Så vi får inte ha våra egna om vi skulle ha det. Nej, har du en egen dräkt? Jag har en egen dräkt. Vilken är det då? Det är också att den ser likadan ut. Det är en moradräkt också. Men ser Vasaloppet om storlekar om det skulle komma en väldigt stor kranskulla nästa år. Ja, de kan göra det. Sen har de lite olika att välja på. Ja. Så. Vi behöver kanske inte fördjupa oss ännu mer i det, helt enkelt. Ja, vad roligt. Vad ser ni mest fram emot under det kommande året då? Framförallt att få uppleva stämningen i spåret. Alla glada åkare, både elit och motionär. Och sen i slutändan hänga kransen på segrarinnan, som i mitt fall ska bli... Vi kanske skulle åka någon sån här öppet spår eller någonting. Ja, jag har varit 20 några gånger, men det är långt. Det är långt. Tack. Nio mil alltså. Joakim Kullberg och Sara Wadman, grattis till detta ärorika uppdrag och tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Tack så jättemycket.